grejer och liksom förhoppningsbyggare och det vet man ju, man tänker ju alltid mot honom. Thank you.
Sändningen presenteras av hallå och mycket varmt välkomna ska ni vara till premiäromgången av Basketligan säsongen 2017-2018. Vi befinner oss i Stadium Arena för mötet mellan Norrköping Dolphins och Umeå. Ett hemmalag som slutade tvåa i grundserien i fjol och det ser mer ut i semifinalen mot Södertälje har fått behålla stora delar av sitt lag som Adnan Chuk förfogar över. Gästarna Umeå som i sin tur hade en tuff säsong i fjol har i stort sett ett helt nytt lag. Bara fyra stycken som fick kontinuerlig speltid i fjol är kvar i Jesper Gustafssons bygge. Kika på övriga matcher som spelas parallellt. Det är två stycken utöver våran. Uppsala mot Borås och sen så är det Jämtland mot Nässjö och sen är det också Luleå mot Södertälje. Som spelas alltså i premiäromgången av Basketligan. Inför den här säsongen som innehåller åtta lag. Vi ska dra serieupplägget mer ingående alldeles strax. Men vi tittar på de båda lagens uppställningar. Norrköping som har aviserat följande uppställning. Följande 11 spelare. Fredrik Larsson är inte med och det är heller inte Hugo Wahlek. Saknas idag eller kommer inte till spel. Åtminstone i Adnan Choks bygge. Här tittar vi lite närmare på naturligtvis Joakim Kjellbom, en av Basketligans absolut främsta spelare. Sjätte säsongen är han inne i nu i Norrköping. Han spelade ju fyra säsonger i Norrköping innan han gick till Georgien och spelade basket där. Innan dess i Sundsvall. Vunnit MVP i Basketligan fyra gånger. Dragits med lite ryggsmärtor under sommaren men är trots allt med i spel idag. 38 år gammal har han hunnit bli. Landslagsmeriterade 213 cm långa Joakim Kjellbom. Jesper Gustafsson fortsatt på tränarposten i Umeå som har bytt ut i stort sett hela sitt lag. Det är väldigt få spelare som är kvar. De som är kvar är nummer 6 Fredrik Björnsson, nummer 7 Albin Frank, 15 André Nilsson och sen så Nathan David som missade hela förra säsongen också kvar. Men framförallt Egal Saleman är kvar i detta Umeå. Nummer 10 har han. Umeå-produkt ifrån början. Spelat liga basket med Sundsvall, Örebro och Jämtland. Tidigare dessutom ett utlandsäventyr i Italien har han hunnit med. 29-åringen som är strax över 2 meter lång. Snittade 10,5 poäng under fjolårssäsongen. Och vi tar och presenterar domartrion också. Saulius Racis, Fedja Saratlic och Mahir Mehmedovic är det som ska skipa rättvisa på banan där nere i afton. Basketligan alltså ett något nytt upplägg inför den här säsongen. Det var åtta lag med, samtliga som var med i fjol utom Malbas. Och man diskuterade på förhand huruvida man skulle lägga upp ett slutspel om man skulle låta alla åtta lag gå till slutspel eller hur man egentligen skulle göra, men till slut så blev det så att det är sex lag som kommer gå till slutspel och de två första direkt till semifinal. Vilket är attraktivt naturligtvis främst för Norrköping. Sen skulle väl inte Umeå tacka nej till det heller, men det är väl inte riktigt realistiskt för detta Umeå som alltså blivit av med väldigt många spelare inför den här säsongen. Norrköping vann för övrigt samtliga möten förra säsongen. Senaste mötet här i Norrköping vann man i mars förra året med 22 poäng. Norrköping som inte haft lika mycket spelaromsättning. Det har blivit av med Cole Darling, Dejan Jeftic och danska trepoängsspecialisten Mikkel Plantin. Och man har blivit av med bland annat värvat in Nils Johansson, Tyrell Green och Gary Blakes. Och vi har honom Jocke Kjellbom.
Årets center har han blivit utsedd till 5 gånger under sin långa karriär. Står femman inne för Umeå, det är nummer 10 Egal Salomon, 15 André Nilsson, 1 Rick Schlitzer, 5 Erik Gilchrist och nummer 8 Eric Smith. Och för Norrköping är det 3 Tyrell Green, 4 Gary Blakes, 6 Jocke Kjellborg, 0 Tim Kyberg och nummer 12 Mikael Lindqvist. Då är det André Nilsson som ställs mot Joakim Kjellbom i årets första uppkast här i Norrköping på Stora Herrar. André Nilsson som når allra högst. Om man inte är riktigt lika lång som Joakim Kjellbom så är han trots allt 209 cm lång, spelarnas center. I gästande Umeå i helsvart matchställ. Eric Smith. Och alla nyförvärv. Foul direkt på Tyrell Green. Prövades ifrån college-spelen för den här säsongen, 22 år gammal. De tvåa som han skickar iväg där, Eric Gilchrist. Missas och då kan Norrköping gå till sitt första anfall för dagen via garden Tim Kyberg. Jerry Blakes. Första trepoängsförsöket gick inte hem. Smith. Passningen över till Nilsson ställs mot Kjellbom och lägger i matchen två första poäng, André Nilsson. Norrköping vann alltså samtliga möten lagen emellan i fjol. Det var egentligen bara en match där Umeå var med riktigt ordentligt och skiljade bara 6 poäng. Det var i första matchen i fjol uppe i Umeå Energi Arena. 62-56 blev det då till Norrköping. Foul på Schlitzer. Gästernas nummer 1. Amerikan som har fått ett italienskt pass ganska så nyligen. Således är han EU-spelare för tillfället. Eller från och med nu ska jag säga, för att vara helt korrekt. Nollan ännu inte spräckt för Norrköping Smith. Missar man inspelet därifrån Schlitzer och då kan det bli ett omställningstillfälle 3-2. För Norrköping Dolphin som gör sina två första poäng via Mikael Lindqvist. Screen där i första läget ifrån Egal Salomon som ger utrymme för Eric Smith. Från italienska Serie C, tredje divisionen där. Inget fungerande skytte i matchinledningen för Norrköping. Nytt anfall således för gästerna Nilsson. Och mot korgarna, han får ju 2 nya poäng. Skrinen av Kjellborg och Gilchrist och matchens första 3 poängare sitter. Detta för Norrköping. Närmare bestämt Tim Kyberg.
sin tredje säsong nu i Norrköping. Ni som missade avslutet, och då blir det nytt kontringsläge. Han blockar från Smith. Och det försöket ifrån Jerry Blakes. Han försökte den några gånger nu, Nilsson. Vända bort Kjellbom och komma ur vinkel lite grann och sen lägga i poäng. Lyckades inte den gången. Foul på Switzer igen. Hans andra, och då går han och byter. Och det är Nathanovic som kommer in. Svår knäskada, där går klockan innan Kjellbom får iväg avslutet. Att agera på. Talman klockan på fyra. Nilsson i med två nya poäng. Han har börjat bra. André Nilsson. Gästernas längsta spelare som har två SM-guld med Sundsvall. Och så en stil ifrån Gilchrist. Och den där blocken skojar du inte bort. Joakim Kjellbom. Kolla det här med jobbet och lyckas till och med få med sig bollen. Det var en trevlig sekvens för hans del. Där är säkert avslut. Två nya poäng. Salomon. Nilsson. Salomon med en step back och en trea. Fortsatt ledning för Umeå. Jerry Blakes. Tjusiga stegesättningar och en väl svår passning. Det är 2-1 tillfälle här för Smith. Och Gilchrist, men han lägger i två nya poäng självmant istället Smith. Och Umeå har startat lysande. Övertagna tagen ifrån Norrköping. Kan vi kika på den sekvensen då? In i reklamskyltarna där borta också med Eric Smith. Ett av fem nyförvärv som kommer till spel idag för Umeå. De andra är Chris Zingatnik, Switzer, Erik Gilchrist och också greken Alexandros Varitimiadis. Där i bild. Och då är Janelle Smith inne
i spel för första gången idag med nummer 44. Det är en ganska dåligt försök faktiskt. Gilchrist stiblar lite för långt, men det blir foul på Kyberg för knuffen. Applåderas av Jesper Gustafsson. Med tränaren som vi skjuntar ner till högre bild. Salman letar efter Nilsson, det var stängt. Då blir det omställningstillfälle för Smith och två nya poäng. Norrköping, tjusig. Någonting som avslutat med en alley-oop. Ganska snabbt avslut därifrån Nilsson. Och så foul på Salman. Jag står för Kjell Bomme. Närmare 13 poäng och 9 returer per match snittade han i fjol. Sätter sin första straff. Då får Umeås nya grek speltid också. Här med bollen måste de över mittplan. 8 sekunder på sig att göra det och klarade det precis faktiskt. Javari Timjanis. Returen ut till Kjellbom och det blir uppkast för det. Det är skottförsöket ifrån Smith. Köpingsboll istället. Smith med en hög passning till Lindqvist. Så foul på David Tervell. Första idag. Lindqvist till tre får han gå upp ganska solstört och han gör inga misstag. Norrköping i ledning. Nilsson fortsätter stångas med Kjellbom och nu går det inte lika bra avslut och efter viss kamp så får Norrköping ner den returen. Green missar den trean. Och Lindqvist är sist på den. Han var allt annat än glad för det. Det är slutet. Det är efter tre byten i Norrköping med Jidobin. Även Elin Stark och Daniel Nio. Salman för tre. Smith, nära stilar ifrån och vitt. Ny foul på honom. Lovol är den strängaste. Då finns det
Vi väntar på straffkast för Lindqvist samtidigt som Schlitzer kommer in på banan igen. Vi har 2:28 kvar av den första perioden i årets basketliga Umeå leder på bortaplan mot Norrköping. 16-14 är detta nu för han missar första försöket. Den här gången gick det betydligt bättre för honom. Och då äntrar Nils Johansson banan för första gången någonsin i tävlingssammanhang för sin nya klubb. Där var det från AIK. 20-åring med nummer 10. Det där var ju ett väldigt oortodoxt sätt att göra poäng för Umeå. Smithy med två nya. Och med Didou som var sist på Umeås senaste poäng. Vi ska titta på det lite senare. Vi tittar på det nu istället. Missar jag avslutet med Didou. Ja, det är ju vansinnigt vackert, men det är ju... Det är fel korg, naturligtvis, men... Det där var en mer medveten poäng från Salomon. Han har inlett starkt också. Skriven ifrån Medirub. Nils Johansson. Sina två första poäng. Fortsatt mycket spel till på Gilchrist. Umeås point guard. Salomon. Den nästa sitter för honom i den första perioden åtminstone. Daniel Nilo. För två. Halv minuter kvar. Gilchrist dribblar bort ledning stark. Har vi honom Gilchrist. Där var det från Bärum i norska ligan. Också har på CV två säsonger i Österrike och dessutom två som spelare i Kanada. Första var för övrigt en trepoängare från Daniel Nilo innan. Sätter han andra försöket. Så sekunder på skottklockan, 17 på ordinarie matchklockan. Johansson dribblar fint och så hoppar han in i två stycken under spelare och får med sig straffkast. Och
Det där försöket såg ju knappt ut att vidröra nätet i korgen. Så klockren var det. Och den ska jag säga, och där är Norrköping uppe i en ny ledning med 7 sekunder kvar av den inledande perioden. Som har varit jämn. Undan för Umeå. Det blir en stil av det här och han går på skott. Håller turen. Hade klockan gått där. Men han gjorde försöket spela mindre roll för att han sätter inte dit den. Vi har en ledning för hemmalaget. Trots allt efter ganska så mycket underläge i första perioden så leder man trots allt med bara en poäng. Efter 10 minuter. Men nu inväntar en mycket kort periodpaus på ett par minuter. Redo för den andra perioden. Mikael Lindqvist flest poäng för Norrköping. 8 stycken till antalet. Och så Umeå var det Egal Saleman med 10. Nilsson Fitzer Gilsfries med 2 returer var. Och Gary Blakes bäst i Norrköping i den kolumnen. Där tog med Jodobem. Sus i trean. Nu får Tyrell Green. 2 nya poäng. Det får Smith. Underbar stil från Gilchrist. Smith får måtta en trea och det var inget vidare försök. Gilchrist tar tillbaka den. Spridning från Nilsson på Blake var det väl? Ja, det var det. Nilsson har slutet till nästa läge. Gilchrist på Edvin Stark. Som får faulen där.
möter Stark med Kyberg. Salman kan åtta trea tämligen ostört. Missar Egil, så är nära att ta tag i returen, men det blir Blakes istället. Annat amerikansk nyförvärv, han ifrån cypriotiska ligan. Även han 22 år gammal som Tyrell Green. Som går på korg där och det gör han bra. Utökar ledningen som nu är 4 poäng. Eller Nilsson som får den här faulen, så ut som det var Nilsson. Mycket riktigt. Och då är herr Kjellbom åter på banan. Samma med Tyrell Green. Ska kasta dubbla straffar. Köpen börjar dra ifrån en liten aning i detta nu. Det är första period som Umeå ledde i stora delar. Salman för två nya och håller Umeå en... Håller med viss mån kvar i matchen. Det är naturligtvis så att Norrköping är stora favoriter inför denna tillställning. Men ett Umeå som har stått upp bra hittills. Nu går till ett nytt anfall. Nilsson ett som det såg ut som lite halvhjärtat avslut. Mycket riktigt offensiv foul, såg faktiskt solklar ut. Han har dribblat ganska så mycket Jerry Blakes, men inte fått ut sådär värst mycket av det än så länge. Sin andra foul. Nilsson såg lite skräckslagen ut att han skulle åka på den, men så blev det inte. Där höll Gilchrist bollen i många sekunder. 5 får han stå innan han måste kasta iväg den, och det gjorde han, tyckte domartrion. Tyckte inte Jesper Gustafsson. Till Johansson. Jag tror han åter till Norrköping och 14 nya sekunder. Fem
5 sekunder på skottklockan. Smith, Kjellbom. Där blir det foul på Nilsson väl. Här är Smith bara. Och då är det 14 nya sekunder. Passning ganska så dåligt anfallsspel just nu åtminstone vad gäller att göra poäng. Gilchrist faulas ut av Smith. Veteranen, 37 år har han hunnit bli. Jonas Smith. Så till MVP i basketligan för 6 säsonger sedan. Gilchrist med nya straffkast. Sätter båda försöken. Det är väldigt lite poäng i den här perioden från båda lagen än så länge. Johansson, han hittar tillbaka till bollen igen och så är det blåst innan Smith försöker. Eftersom att Lindqvist var utanför. Där borta trampar han utanför linjen. Tillfälle då för Umeå att kvittera alternativt utöka. Väldigt lång trea från Gilchrist. Ring ut och returen till Tyrell Green. Och så dagens längsta passning upp till Kjellbom. Det är Kjellbom som får de poängen. Lindqvist var där och hugg på en eventuell retur, men det blev aldrig någon sådan. Salman med en skottfint som lurar bort Tyrell Green på väg upp mot läktaren. Och Smith med 3 nya för Umeå. Smith med en passning i sista stund till Kjellbom och så är det en ny foul. Boll från sidan då från Mikael Lindqvist. Han når den Kjellbom. Med sina enorma armar. Lindqvist. Säker. Men nu trea. Nilsson inte lika het i den här perioden. Bra spelat fram till honom utav Smith. Det är mot den situation nu för Umeå så försöker han med en trea. David och Norrköping tar timeout. Och ledningen är densamma som den var inför den andra perioden. 12-12 står det.
hittills period 2. Manchuk som tog ny timeout för sitt Norrköping. Inte helt nöjd vad det såg ut. Det är 37 kvar av andra perioden när Norrköping går till nytt anfallsförsök via Lionel Smith. Kjellbom väldigt slarvigt. Gilsvis ut till Salman med en jättelång trea och han sänker inte den. Som har stått upp relativt väl mot Jocke Kjellbom hittills. Bara om man ska säga så svårat för 6 poäng hittills. Missat ett par avslutstillfällen också. Timiari som gick in för tidigt. Det innebär att Kjellbom får ytterligare ett försök. Missat 2 stycken i rad. Sätter det tredje. Det andra som räknas. 2-poängsledning för Norrköping innan vi går in på 3 minuter kvar. Innan vi är paus. Tidspausen. Umeå kan kvittera Norrköpings ledning i detta nu när Egal Salman får nya straffkastförsök. Sätter båda 2. Kvitterat. Lindqvist aggressivt försvar nu från Umeå. Fan på David. Faulen och då byts han också ut in med Schlitzer. Starkast försök för Mikael Lindqvist. Mm.
sätter första, missar andra. Tillfälle då för Rumi att gå upp i ledning möjligtvis. Salomon backar mot Lindqvist och kommer förbi honom. Lindqvist vill ha offensiv foul på Salomon men får inte det. Salomons 16 poäng. Hittills i matchen. Kjellbom ser väldigt säker ut när han lägger i sina nionde. Gilchrist klockar in trea. Upp till 2 poängs ledning. Lång tvåa som missas och returen ut till Gilchrist. Han har tagit ett boll. Returen nu, han är ju inte den längsta på banan. 183 centimeter och så passningen i gapet på Edvin Stark från Salomon med fortsatt Umeå boll. Då tar Umeå timeout. Ja, det är nog ett gäng som är förhållandevis nöjda som vi ser i bild just nu med matchbilden åtminstone. Umeå som är kraftigt nederlagstippade av många inför den här säsongen, fjärde raka säsongen i basketligan gör man. Till slutspel förra året som sista lag just före Malbas. Ut i kvartsfinalspelet mot Luleå med 3-0 i matcher. Ganska så solklart. Men här leder man returtagningen ifrån Vari Timjadis. Avslutas med 2 nya poäng. Starkt med lång trea. Missas även den. Gilchrist ser ut att ha väldigt bortom Vari Timjadis med ett försök som går hem. Umeå då ifrån. Det fick ju en oväntad vändning den här perioden. Då är skottklockan ungefär en halv minut före matchklockan. Vilket innebär att den här troligtvis blir matchens sista organiserade anfall. Kjellbom. Stark. Vidare till Lindqvist som måste ta skottet och det gör han. Ja, det är skott på klockan så det räknas ju då med andra ord. Men det var ju en avslutning som hette du gällde också på den första halvleken. Utav Mikael Lindqvist och det ska vi titta på igen. Det är frågan om inte skott. Klockan faktiskt ser ut att hinna gå där, men det är... Ja, det spelar mindre roll vad det ser ut som. Det är dumt. För poäng för Lindqvist och hans mannar vid det tillfället. Men man ligger under efter den första halvleken, något oväntat mot Umeå. Och 3 poäng är upp för gästerna. Det innebär att vi strax är tillbaka med den andra halvleken och den tredje perioden här ifrån Norrköping.
Sändningen presenteras av Thank you.
och så pass bra deltagare att vi nu måste sätta stopp för fler deltagaranmälningar till dessa två grupper. Något som aldrig tidigare har hänt i vår förening. Och stor orsak till det här är den fantastiska, en applåd för Lena Mengers Lindqvist! Thank you.
Sändningen presenteras av
Hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Stadium Arena i Norrköping. Vi inväntar andra halvlek mellan Norrköping och Umeå som står 43-46. Kika på övriga resultat från de parallella matcherna. Jämtland leder hemma mot Nässjö i Östersund. Och sen så har Borås en borta ledning mot Uppsala. Och den här omgången slutförs i morgon klockan 17 när det är den planenliga seriefinalen från säsongen innan mellan Luleå och Södertälje. Första halvlek som har varit ganska så jämn under egentligen hela tiden. Norrköping var så besugt som på väg att dra ifrån. Någonstans i mitten av den andra perioden, men så blev det inte. Istället var det Umeå som gick ifrån. Och leder alltså inför den andra halvleken. Egil Salomon 16 poäng. Han hade en mycket bra andra period framförallt. Tre returer har han tagit också. Fyra stycken av Gilchrist tagit. Den korta garden. Micke Lindqvist 15 poäng för hemmalaget. Jocke Kjellbom 9. Fem returer på Jerry Blakes. Och fyra på Tyrell Green. Kjellbom leder även den här perioden för sitt Norrköping. Misslyckat anfallsförsök till första för dem. Erik Gilchrist på point guard-positionen. Nilsson center. Salomon inne också ihop med Smith. Och även med Schlitzer i just startuppställning i den andra halvleken. Gilchrist till Nilsson som är visst besvär. Och Kjellbom var i närheten kan lägga i två nya poäng. Kastar man bort den passningen rakt i händerna på Smith. Eric Smith. Som Smith också i Norrköping som bekant. Lionel. Egil Salomon. Det var inte nära men returen går ju helt utmärkt. Ut till Nick Schlitzer. Ja, intressant matchutveckling om Umeå kan fortsätta spela sånt här anfallsspel, men då svarar Kyberg med tre nya poäng. Nära stilare från Kyberg, händerna upp i ansiktet tyckte. Norrköpingsbänken är från Salomon och då svarar man i Umeå med ny trea. Gilchrist. Tvåa, hög bollbana på den. Vi får Tyrell Green, men den sitter. Jerry Blakes fyller upp det här anfallet och så frigörs han helt och hållet. Tim Kyberg och där var man inte med i Umeå-försvaret. Och fortsatt ledning med tre poäng. Och sen styr Lee från Tyrell Green. Försök som sitter ifrån Jerry Blakes och då är det kvitterat. Då var ledningen uppkäkad.
Nu med Nils Hadde Salman. Missar det försöket och det är Norrköpings boll. Poäng som Blakes fick på den förra, nu är det tre från Green. Nu stämmer anfallen betydligt bättre i Norrköping än vad det gjorde i delar av den andra perioden. En stil där i nästa anfallsförsök. Nu går det undan, Jerry Blakes med nya poäng. Och det är nog rätt av Gustafsson att ta timeout, för där gick det undan rejält. Vi kollar igenom hela den sekvensen här. Smith dribblar sig fram och sen missar avslutet. Eller det är ju en stil därifrån Tyrell Green och sen tillbaka till Blakes. Som ganska ostört måttar avslutsförsöket och sänker två nya poäng. Vi ser vad Umeå hittar på efter den tagna timeouten. Salman vidare till André Nilsson. Som gör sina första två i tredje perioden. Misslyckat. Försök ifrån Norrköping. Nilsson som spelar med Schlitzer. Ja, han sitter. Nick Schlitzer. Som är en dokumenterat duktig trepoängsskytt. Och det är också Tim Kyberg. Salman för tre, ja då. Vänner på Schlitzer att han är en duktig trepoängsskytt. Han gjorde ju inte tre poäng i sitt försök, men han snittade 37,5% av sina trepoängsförsök. Satte han alltså förra säsongen i georgiska ligan. Gilchrist till Smith. Och så var han inte fram till Nilsson, Gilchrist istället. Och trampar fram ganska enkelt där och återtar ledningen för sitt Umeå. Jerry Blakes vidare till Green. Och nu sitter tre poängarna för Norrköping väldigt, väldigt ofta. Sitter de också åt andra hållet. Det mesta sitter just nu. Ett anfallsspel som är av väldigt hög kvalitet just nu. Eric Smith. Gilchrist in medan till Nilsson som är på väg att ta sin egen retur. Han är ju svår att kriga mot Kjellbom. Vi tar om det på nummer 5, Gilchrist, och sin andra
Lindqvist till Smith. Och så en step back ifrån Lindqvist. Misslyckat trepoängsförsök. Returen nu till Varri Timianis. Gilfris. Schnitzer. Förbi Jonel Smith. Och så slås den undan ifrån Medjidob. Salomon står still och så kastas den i gapet på Gilfris ifrån Green. Med Nathan Alint. Ut med Schnitzer. Green för tre. Norrköping åter i ledning. David in till Salemann. Han får i två nya poäng. Krigar helt där mot Green. För Varri Timianis som ser oförstående ut. Då är det Abdo Medjirouk som, nej det är inte alls, det är Tyre Green naturligtvis. Det är han som blir faulad. Salemann. Aggressivt försvar i Norrköping. 5 sekunder på skottklockan. Gilchrist med lång tvåa som sitter. Han har fått väldigt mycket speltid och levererat både returtagningar och poäng och även spelskicklighet som har inneburit poäng för sitt lag som nu är i ledning. Skriven ifrån Medjidob. Får omkull honom också. Misslyckad trea ifrån Daniel Nilo. Då får David sin fjärde foul. Jag inte har räknat helt galet, ja visst. Var han en foul kvar innan han inte får spela mer? Finta passning. Returen via ringen ut till Medjidob. Och så stark. Ring ut även där. Returen till Umeå. Så solklar fall på Medjidob. Bara en minut kvar av den tredje perioden.
Två lag som fortsatt följs åt. Salman. Gäng ut och sen så går han utanför linjen. Daniel Milo. Har en tvåa som såg lite onödig ut, men 14 nya sekunder för Umeå och Daniel. Vi håller i Varitinjaris där nere till vänster. Eric Smith. Ja, 3 poäng, 4 poäng upp för Umeå. Smith, kamp om bollen. Och så slarvar Stark. Väl kamp om bollen och så foul på Stark. Nästa läge till hemma publikens förtret. Åker även Stark på en foul. Andra på honom och då är det nya straffkast. För Smith. I fall, vilket innebär att det är 2 straffkast i rum och sen så bollen vid sidan. 18 där poängen ifrån Smith. Och då är det ingen skottklocka eftersom att matchklockan var under den. Tid. 6 poäng upp för Umeå. Gilsvis. 5 sekunder kvar. 3-poängsförsök från David. Ja då. Ojsan hoppsan. 9 poäng upp för Umeå. Trevlig avslutning på tredje perioden. Gilchrist över till Larit som är 3 sekunder kvar. Sänker 3 nya poäng. Jaha, ja, mycket intressant avslutning väntar. Här är detta. Norrköping alltså ligger under. Med 9 poäng i hemmapremiären mot så nederlagstippade Umeå. Det är med 3 poäng för den första halvleken och sen så har man alltså utökat det. Efter framförallt en bra avslutning på den tredje perioden som avslutades då. Mattan har vitt. Det är Umeå som också drar igång, kan vi väl förvänta oss.
Norrköping som är väldigt intresserad av att få tag i bollen ganska så tidigt. Och det får man också, men det får man på grund av poäng för Umeå. Spelet på Jonell Smith, Kjellbom, Lindqvist, Green och Jerry Blakes. Jonell Smith missar man trepoängsförsöket, viktig retur för Micke Lindqvist som är före Varkimiaris där. Tycker han borde haft den returen, Varkimiaris. Det är det faulen på honom, Lindqvist. Inbara till Kjellbom som inte har syns till så där mycket som han brukar göra. I synnerhet inte efter halvtidspausen. Smith till Nilsson och Kjellbom i ryggen naturligtvis. Så det är två nya poäng via plankan. Timeouten tagen för Norrköping. 13 poäng! Är det upp nu? Så mycket har det inte varit någon gång i den här matchen. Ser allt annat än glad ut där nere. Tjock! Assisterande tränare i landslaget är han ju också till Södertäljes headcoach Vedran Bosnić. Och nu är det nog dags att de hittar på någonting. Tillfälle för honom att kliva fram nu, Kjellbom. Nio minuter kvar knappt. Kjellbom, Jonell Smith. Han får ge dem två poängen och det blir ett bonuskast av det. Det var ju precis vad de behövde naturligtvis. En liten tandpetare i munnen så missar han också det straffkastet Smith. Eric Smith med helt misslyckat trepoängsförsök. Här kommer Blakes. Så foul på Schlitzer. Nilsson som åkte på den och ingen annan. Sätter första Jerry Blakes. Hans femte poäng. Bara. Fått mycket speltid däremot har han bidragit med 6 returtagningar. Nu jobbar vi tillsammans här nu. Come on, let's go! Och så en stil ifrån Smith.
Och då är det osportslig fall på Salomon, och det där var ju lite slarvigt utav Salomon och Gilchrist. Nu samlar man trupperna. Jönel Smith. Två straffkast alltså på grund av osportslig foul. Sen så boll vid sidan för Norrköping. Nu är det 9 upp. Och nu är det 7. Dribblar på egen hand och sen block ifrån Smith. Åtta sekunder kvar av detta anfallsförsök för Norrköping. 8 minuter är det vad vi har kvar. Lindqvist går på korgen. Får ut en ny 2-poängare. Och så är det väldigt aggressivt försvarsspel ifrån Norrköping. Smith missar avslutet. Han får straff. Kastar med sig. Gilchrist förstår ingenting. Och Umeå är lite darriga just nu. Första försöket missar också det andra, och idag är turen tar Varitimiaris hand om. Gilchrist. Varitimiaris försöker med ett nytt avslut, misslyckas med det, och det är ju mycket tid kvar. Ny foul på Blake som hamnar in i reklamskyltan också. Blake sätter första straffkastet. Sätter också andra. Nu har Norrköping käkat upp 10 poäng på den ledning som Umeå hade för inte allt för länge sedan, och det är 7 minuter kvar. Eric Smith går in på korgen och försöker servera Ander Nilsson. Nu är det en sekund på skottklocka. Han får i 2 poäng efter det långa anfallet som han på egen hand i sin satte och också avslutade. Kyberg. Blakes ring ut. Returen till Gilchrist. Eric Smith dribblar och bra försvarsspelare från Blakes försök till en still. Oj. Kjellbom inte en ordning med den 3 decimeter kortare Gilchrist. Första på Kjellbom, han lägger inga fingrar emellan där.
straff, Jasper Gilchrist. Lagets 84 poäng, hans 14:e. Och det är tre straffkast eftersom att det var utanför trepoängslinjen. Som han blev faulad av Kjellbom. Missade tredje försöket. Så är det övertramp på honom. Lång trea ifrån Lindqvist. Så vi är ett duellspel mellan Kyberg och Gilchrist. Egal Salemann som inte varit lika aktiv i den fjärde perioden. Knuffas ut över linjen av Kyberg. Umeå har svarat för ganska vass returtagning idag. Som naturligtvis har genererat i mycket poäng. Smith! Han får vidan. Den väldigt stark. Debutmatch i sin nya klubb. Och det där var det trepoängsförsöket som var längst ifrån att lyckas idag. Det känns i detta nu som detta kan gå precis hur som helst. Salomon i duell med Kyberg. Offensiv foul på Salomon. Han var bra idag Salomon, men där åker han på en offensiv foul. Hugo en poäng bäst i Umeå med det tillsammans med eller tillsammans med, han är precis före Smith i poängkolumnen. Och Gilchrist uppe på sin fjärde foul, fyra fouls också på Nilsson och på Salemann och faktiskt på David och Varitimiadis. Känsligt läge nu för Umeå vad gäller foulkolumnen. Och straffkast för Lindqvist väntar. Norrköping är det tre spelare som är uppe på tre fouls. Det är Blakes, Kyberg och Stark. Således ingen eventuell utfoulningsproblematik än för Norrköping. Lindqvist missade första straffen, sätter andra. Och så en stil ifrån Smith. På Smith. Som är förbannad på sig själv där nere. Och det är andra stilen på kort tid från Janel Smith. Kyberg. Green över till Janel Smith. Han sänker en trea. God stämning i Stadium Arena är det också fall på Smith. Han är högt uppe med armarna. Men
eftersom att det inte var ett skottförsök så blir det inga straffkast och det är fjärde lagfaulen på Norrköping. Så nästa gång det blir faul så blir det straffkast oavsett för Umeå. Slitzer. Vi är med två nu. Ja, det är mindre än fyra minuter kvar nu. Lindqvist Kjellborn står helt solo i området under korgen och dunkar i. Två nya poäng. Eric Smith tar Kyberg i ryggen. Nilsson har ingen att spela. Får gå själv istället in mot Kjellbom. Och så vill man offensiv foul och då blir det dömt. För också trodde jag till en början, men så blir det inte det. Kjellbom som åker på foulen och han förstår ingenting. Så faktiskt något märkligt ut. Om man ser det därifrån åtminstone, när domaren står ju på andra hållet. Det innebär att han dömer straffkast för André Nilsson. Så började matchen väldigt bra, men sen har varit mer anonym och gjort ett väldigt viktigt arbete. Och spelat väldigt mycket också. Missar första försöket. Nu för sin 13:e poäng då, André Nilsson. Han har försökt mycket bättre. Kyberg lysande passning till Kjellbom. Som bevakas åt under korgen och nu har han inte avblåst genom med sig Jocke Kjellbom. Salomon krigar till sig en foul på Kjellbom och det straff. Femte lagfoulen på Norrköping. Sätter båda försöken, Egal Salomon. Kjellbom. Missar försöket där. Kjellbom skriner bort Gilchrist. Kyberg av via plankan. I med två poäng. Ett aggressivt Norrköping som dessutom blir väldigt irriterad när Salomon får med sig den avlåsningen. Trepoängsledning med 2:31 kvar att spela. Tiden är ju ingenting så som ställningen är just nu. Jätteviktiga straffkast naturligtvis för Egal Salomon, sätter första. Missar andra, hoppsan. Det är det 4 poäng upp. Lindqvist. Tyrell Green. I med 3 nya. Ja, vilken tillställning vi har fått titta på.
som det nu återstår bara 2 minuter. Umeå fortsatt i ledning. Salemar för 3 missar. Ringer ut Kjellbom på returen. Och då kan Norrköping gå upp i ledning för första gången på väldigt länge i den här matchen om man får till poäng i det här anfallsförsöket. Lindqvist. Och nu är det foul på Schlitzer. Han tyckte inte det var någon bra idé att blåsa där. Micke Lindqvist, 93-93. Missar han, han försöker för turen, tar han hand om. Tyrell Green, 2 nya poäng. Och det här var matchens hittills viktigaste retur. Timeouten är tagen utav Jesper Gustafsson. Då kan vi titta på den sista straffen som han alltså missar. Lindqvist. Så når han högre än Salomon där, Tyrell Green, och i kamp med Nilsson och Salomon är det 2 poäng som han sätter dit. Kvar. 95 poäng har Norrköping. 93 har Umeå som går till anfall. Efter den tagna timeouten. André Nilsson. Schlitzer. Lång tvåa. Missas returen. Tar inte Varri Timjaris hand om. Det gör Tyrell Green istället. Europas hemmalaget igång rejält av sin publik. Lindqvist 4 sekunder på skottklockan, missar avslutet. Returen ut till Gilchrist och sen så är det foul på Kjellbom. Man har fått väldigt många fouls nu i fjärde perioden. Om man inte har fått samtliga till och med av sina 3. Eller det är ju till och med 4. Erik Gilchrist. Oj då. Såg ut som han inte hade riktigt koll på den. Eller att han inte var riktigt 100%ig. Då gjorde han sin 16:e poäng. Sätter också sin 17:e. Och då är det Umeå boll vid sidan eftersom att Rosbott blir fall på Jocke Kjellbom. En av 4 kvar. Kyberg mot Gilchrist. Smith. Skrina Nilsson mot Lionel Smith. Varri Timjaris. Och så slarvar han, Jonel Smith är där i passningsögonblicket. Och sen så är det kamp om bollen ifrån alla spelare på banan. Och det är Umeå som tilldelas bollen också. Det är helt lika och det är en Norrköpingsspelare som ligger ner och hjälps upp. Det är Tyrell Green. Det
Det är en underhållande sekvens det där. Det är framförallt ett väldigt viktigt anfall som väntar. Vi ska tolka banan lite innan vi sätter igång och går in på de sista 43 sekunderna. Eric Smith, bra fart i vanlig ordning, går mot korgen, Kjellbom är där och så kastar han bort den. Ah, det såg väldigt slarvigt ut ifrån Eric Smith. Han har ju visserligen bra fart som han brukar ha när han kommer i de lägena och sen så hoppar han in i Kjellbom och kastar bort den och det är... Gick väl lite väl fort. Timeouten är tagen av Adnan Chuck. Nu är det mycket mind games också naturligtvis. Man ska våga sig på för typet av avslut. Håll vid sidan för Norrköping, 36 sekunder kvar, ställningen helt lika. Kjellbom in till Kyberg och så tappar han kontrollen på bollen. Och vi har Umeå-spelare gående till Kjellbom och så är det foul på Umeå-spelare. Och då är det Smith. Det är tredje foulen bara på honom. Andra. Och då ingenting annat. Fyra är det på Salman, fyra på Slitzer, fyra på Gilchrist, fyra på Varitimiadis och fyra på David. Jocke Kjellbom sätter första straffkastet. Mindre än halv minuten kvar i detta nu. Sätter också andra. Och nu är det mycket psykologi vad man vågar gå till för typ av anfall i Umeå. Gilchrist naturligtvis är det som driver upp det här anfallet. 25 sekunder kvar, 18 på skottklockan. Gilchrist, Varitimiadis, 10 sekunder på klockan, skottklockan. Nilsson skrinnar bort Kyberg och så spelar han in med till Nilsson som måste ta avslutet nu för skottklockan är nere på 2. Avslutet kommer, returen ut till Kjellbom. Och Norrköping får bollen med sig och det är timeout också. Utav Norrköping som har bollen. Det är 3,5 sekund kvar. Och det är 2 mål upp. 2 poäng ska jag säga naturligtvis. I don't like you, but it's mine.
4,1 sekunder är det kvar. Det är Norrköping som har bollen vid sidan. Och Djurgården måste ju naturligtvis ta en taktisk foul här. Det ska vara någon idé i frågan om man överhuvudtaget hinner det. Ja, det gör man, och då blir det ju straffkast för Norrköping. Det var ju det enda rätta som man skulle kunna göra i Umeå, men det ska väldigt mycket till för att det ska räcka. Förstås! 2,9 sekunder kvar. Mikael Lindqvist satte sina två straffkast för inte så länge sedan. Sätter han nästa så är det över. Och det gör han. Han tar faktiskt timeout. Ändå i Umeå. Griper de allra sista halmstråna för att få med sig poäng härifrån. Men det ska väl bortom mirakel till det för att det ska kunna inträffa. Nilsson måste ta ett jättesnabbt avslut och göra det också, men det är en misslyckas och det blir till slut seger i hemmapremiären för Norrköping Dolphins med dessa två timmar. Ett krigande bortalag som stod upp mycket, mycket bra, ledde dessutom hela 13 poäng i inledningen av den fjärde perioden. Mikael Lindqvist viktig framförallt med sina straffkast i slutet av matchen. Men det var en mycket underhållande tillställning med två lag som följdes åt hela matchen. Umeå som hade den största ledningen i början på fjärde perioden med hela 13 poäng. Alltså i övrigt så följdes de åt mycket, mycket väl. 24-23 slutade första perioden. Sen så vann Umeå den andra med 4 poäng och sen den tredje med 6. Sen så vände Norrköping i fjärde perioden och vinner alltså till slut med 99-95. 25 poäng från Tyrell Green, 24 från Mikael Lindqvist. Och returtagning i hemmalaget, 8 för Tyrell Green. Och 6 för Jerry Blake. Tyrell Green allra bästa alltså, både poäng och returkolumnen. Umeå i sin tur, flest poäng i Egal, Saleman 24. Eric Smith 19. För honom i sin första match för sin nya klubb. Gilfries med 6 returer, Schlitzer med 4. Och den poäng- och returmässiga statistiken från de båda lagen. 99-95 här alltså. Stor seger för Borås. Borta i Uppsala, ett annat lågt tippat lag i Uppsala alltså. Nässjö hade det mycket jobbigt uppe i Östersund och förlorade med hela 75-42. Och imorgon så slutförs den första omgången av basketligan när det är den traditionsenliga seriefinalen i första omgången från fjolårssäsongen när Luleå möter Södertälje. Då tackar vi så hjärtligt för att ni har varit med oss här i Stadium Arena i Norrköping. Det var en mycket underhållande match vi fick titta på, som alltså hemmalaget i slut vinner med bara 4 poäng. Mycket underhållande som sagt var det, och
Kommande matcher för de här lagen är den 10 oktober. Då är det avkast uppkast klockan 19.04 för de båda. Umeå hemmapremiär mot Uppsala och Luleå åker Norrköping till och möter uppe i Norrbotten. Tack så mycket för att ni har tittat på denna tillställning. Vi önskar er en fortsatt trevlig fredagkväll. Sändningen presenteras av